Hallå allihop! Här ser vi Let's Go Filler Time. Vi gör så att vi bara kopierar dem helt enkelt ganska lätt. Och här är det ju topp 3 som kommer få en plats i kvällens break. Här har vi Random. Jag vet inte om vi hade lite nya folk. Random är en sida vi använder för att slumpa fram olika vinnare, olika lag och så vidare. Och det är egentligen bara en sida som rätt av slumpar helt enkelt. Och vi brukar köra att man kör en random 3 stycken gånger. Och då får man fram resultatet. Och vi brukar börja med 2 gånger. Så ser ni hur det ser ut. 1, 2. Sen tar man en timestamp som man kan liksom visa att det inte är något lurt. Klistrar in den där. Och sen kör man då en tredje gång. Så topp 3 här nu kommer få delta i kvällens break. Lycka till allihop. Bam. Där har vi en gubbe med flyt. Jag tackar allihop i alla fall. Tack så mycket. Och grattis Magnus. Gånger 3 blir det. Ha det gott. Hej.